Vad har du gjort? Linsen är åt... Och jävlar, du är helt röd. Ja. Shit. Är det något fel håll? Ja. Är du ute och inne? Ja. God morgon allihopa. Välkomna tillbaka till en ny härlig vlogg från Dubai. Oj, jag drog ett fel håll här. Tänk, vi drar upp lite så man får lite ljus. Idag var planen egentligen att vi skulle åka till något fjärilsland. Men nu blev ändrade planer för att Jocke och Jonna insåg att det där fjärilslandet är samma sak som blomsterlandet som de har varit på två gånger. Så det skulle bli en tredje gång och de kände att men det där har vi redan sett så mycket. Så vi tänkte kanske hitta på något annat roligt äventyr idag. Vi får se vad det blir, vi vet inte riktigt än. Men ni får hänga med helt enkelt, vi bara vloggar och hänger med lite behind the scenes på vad de hade tänkt och vad de har för planer. Så det här blir spontant för oss, vi vet inte riktigt vad som händer i den här videon. Men det kan bli intressant ändå. Och Lisa har lyckats ta sitt, vad heter det? Sin lins ut och in. Så nu är hon helt röd i ögat. Ja, det, alltså, det kändes som att det är starkt. Ja, det ser jätterött ut. Ja, så ska vi gå ner till de andra tänkte jag och hälsa på. Daniel är redan här, kom in pigg som en lärka. Jag ska. Medan vi andra var skittrötta. Vi var ändå uppe tidigt idag för att gå en liten strandpromenad. Så vi gick en halvtimme på stranden här utanför huset. Och sen gick man in och duscha och fixa sig och sen så var det ändå att man typ smådäckade lite i sängen en stund och sen gick jag ner och käka frukost och ja, nu har jag borstat tänderna och nu så ska vi gå ner till de andra tänkte jag, men jag väntar på Lisa fortfarande. Hon sa för 10 minuter sedan att hon bara skulle sätta in nya örhängen. All right, är du redo? Yes. Nu drar vi. Alltså det finns inga nu. Finns inga muskler. Tryck på, tryck. Ja men det spelar ingen roll. Jag kan trycka hur mycket du vill, men det kommer det hjälper ändå. Nej. Ah! Aj, helvete, varför gör du så? Tryck bara, säger han. Han säger tryck bara. Ja, men han gör det med mening, varför du filmar ju inte dum i huvudet. Aj! Bror, alltså det svider till och med. Svider? Ja, det svider för att du har tummen så här med i huvudet. Ja, men det jag måste göra. Men du ska trycka ner. Ja, man trycker ner. Du ska glida samtidigt som du trycker. Var det oljan då? Du trycker ner den så här för att den är ute. Och sen trycker du ut den så där så att han försvinner. Det är så du måste trycka på knuten. Du måste... Han glider så han är svider liksom. Nej. Du måste ha olja. Du måste ha olja. Olivolja eller? Ja. Ska jag hämta olivolja eller? Nej. Ja, för har du olja då kommer... Då får du inte den här. Nej, det är så man måste då glider göra. Du lättare. Tryck va? Var man tryck. Du säger inte så där. Tryck inte så, tryck så här med det. Så. Baba John. Aj. Vi ska göra en cool scen här nu. Mafia boss här. Okej. Okay. Vänta, kom här. Nej, kom här. Kom gå in genom dörren. Ja, exakt. Allt det här kommer vi köra allt i slow motion då. Young OG to the OG. Who ready? We ready? Who ready? We ready? Who ready? Who? We ready? Who? Who ready? Who? We ready? Who? Lionel, var snäll. Var snäll mot mig då. Det här går ju bra. Det går ju bra. Ingen fel på det här. Men hur fan drar man upp den här då? Det beror ju på hur vi lägger upp den. Pontus! Vänta, jag ska meddela. Ni har en kylbox här i mitten. Här är en kylbox som ni gått om den. Jaha! Lyxigt! Nu vet inte jag, det finns en kyl... Vadå? Nej, men det är en knapp bara. Jag kan sitta där bak, ja.
Hallå, kompis, hämta internet. Vem av er hade internet då? Ingen. Till båtarna tror jag. Och Daniel sa vi ska åka 4 timmar båt. Så ja, nu har alla varit på toa hoppas jag. Utan badkläder. Inga badkläder. Så ja, men, att ja. Det blir väl lugnt, vi kör väl näck. Ja för fan, det får man väl göra här eller? Ja det hoppas jag. Glöm nu inte gå in och prenumerera på Daniels kanal också. Han håller på att posta skitbra content. Så vill ni se mer av oss här, då kan ni ju gå in och kolla på din videos också. Eller hur? Eller kommer du klippa bort det här? Jag kommer att blöra allihopa. Ja, pratar du med mig? Ja. Ah, min dina, fucking bror. I dina videos. My brother. Vi får väl synas i dina videos. Ja, ja, jag vill se mer av det inte jag filmar så kan ni kolla hans YouTube-kanal också. Daniel på YouTube. Sök på Daniel, det kommer komma upp först. Vi vill ha en halvtimme igen. Halvtimme. 4 timmar är nej. Jag har bokat 4 timmar men jag kan sätta den och köra hem när du vill. Vad ska jag göra? Ah, thank you brother. You have upstairs on side with joy. Brother, I want you like this. Because we have kids and stuff, you know? Yeah. So we will maybe go... Yes, yes, but we will go maybe... we will go maybe 1 hour. Hello. Jävla upplevelse, sitta på en båt på det här sättet. Här har det jävligt bra. Fan, det går inte att klaga. Så att snacka om de här killarna, de är 20 år och det här är deras jobb. De sitter så här och glassa. Det ska man inte klaga på. Vad ska du göra efter gymnasiet då? Åka och jobba lite i Dubai, lite super. Ja, kila på båtar. Ta livet som det kommer lite. Ja, men lite så. Inte så. Fan, brorsan missar det här nu. Ja, exakt. Nej, jag skaffar fruga och grejer. Man får gå hemma i kylan. Ja. Ja, det är... Fy fan vad sjukt alltså. En jävla upplevelse. Sjuk terapi och bara ligga här och bara låta det gunga lite. Det känns som man ligger på typ en hängmatta nästan. Fast skönare. Fy fan vad nice känsla.
Så här skulle man lätt kunna bara lägga sig, somna, bara lyssna på vattnet. Alla bekymmer bara försvinner. Ja, nu lever man livet. Jävlar. Fy fan vad gött. Wow. Ligger du här och gassar? Här ligger jag. Ja. Ligger och steker med tröjan på mig. Nu är vi tillbaks i huset. Har det varit en bra dag? Ja, verkligen. Ja, riktigt mysigt faktiskt. Nu är man så lite lugn och härlig i kroppen och själen. Så Daniel, hans jävla parningsrop. Daniel, kan jag få ett parningsrop? Perfekt. Bra? Ja, den var skitbra. Nu kommer de honorna, vet du. Det är kyckling med någon... Ja, jag vet inte riktigt vad det är. Någon gryta. Någon lärsås. Det är den bästa att ta med, kan jag säga. Lukitis. Är det hela kycklingen? Har du 4K-kyckling eller... 4K-kyckling eller? Vad sa du? Eller var det HD? Det var HD-kyckling. HD-kyckling. Ja. Känns det bra att ta bort håret? Vad sa du? Det är så bra att bort håret. Ja, nu är, och nu är sanden borta i alla fall. Ja. Nu är det smooth as ice cream. Kommer du köra någon slow-mo 4K på kycklingen? Okay. Inte 4K kanske, men slow-mo kan jag göra. Var det starkt? Lite. Vad var det för video du med? Men du behöver inte visa den. Ja, det jag fick se var en liten video på barnen hemma i Sverige. När de träffar sin mormor som nu har kommit till Sverige. Hon har varit i Chile nu i drygt 2 månader, lite mer nästan. De åkte innan... När fan var det? De åkte innan jul där, eller om det var innan nyår kanske. Där någonstans, i december. Och nu kommer hon hem till Sverige och träffar våra barn. Jag vet att det är väldigt många som kommenterar, skriver i DM och frågar om barnen är med oss just nu, och det är de inte. Vi har valt att åka hit själva, jag och Lisen, för att, ja, av många olika anledningar egentligen. Nummer ett så är det som så att jag och Lisen har aldrig gjort en resa någonsin sen vi träffades. För att Lisen blev gravid så pass tidigt i vårt förhållande, så att vi har liksom aldrig gjort någon liksom härlig, mysig resa tillsammans, bara vi två, helt utan barn. Så att vi vill åka hit och upptäcka och liksom bara njuta av Dubai barnfritt, som vissa föräldrar kanske behöver göra ibland. Utöver det så är det faktiskt så att barnen har inte träffat sin mamma, som vi säger, sin mormor på väldigt, väldigt länge, och hon har längtat efter dem väldigt mycket. Så att nu när hon är i Sverige så ska hon få umgås med dem under tiden som vi är här. Så att ja, vi är här utan barn helt enkelt, och jag vet att det är säkert många som gillar när barnen syns lite i videos och sådär, men de är hemma och umgås med sina kusiner, sin moster, sin mormor, och bara har det väldigt, väldigt bra. Så tror jag också att det vi gör om dagarna här hade varit väldigt påfrestande för både barnen och för oss, för det är väldigt mycket fart hela tiden. Och eftersom att det här också är inte bara liksom en nöjesresa utan också en jobbresa, som att jag filmar och vloggar i princip varje dag när vi är här, så blir det också att mycket av min tid skulle ändå gå åt till att arbeta, redigera på kvällarna, filma på dagarna och så vidare. Och ja, då hade det kanske blivit jobbigt för barnen att vara här och ja, tjata på mig hela tiden att de vill leka eller så vidare. Så att nu är de hemma där de har någon de kan leka med varje dag, och jag och Lisen är här och bara njuter helt enkelt. Så nu vet ni, så det är inga konstigheter så. Men vi tänker att vi, nu när vi har upptäckt Dubai lite grann och får se vad som finns här och vad det innebär att vara här, så kommer det bli lättare att ta med sig barnen nästa gång. För vi kommer ju garanterat åka hit fler gånger. Vad tror du, Lisen?
Det tror jag. Det blir nog Dubai någon mer gång i alla fall i framtiden. Men då skulle jag behöva ha min mamma, för resa med lillen är ju... Ja, det är där, det är där. Det, just det, och det är en lång resa också. Det är liksom, vi får mellanlandning i Turkiet och sådana grejer. Mm. Liksom, de tycker det är jobbigt att bara flyga till Spanien som är typ 3,5 timmar. Och det här var ju liksom sammanlagt 7 timmar kanske. Mm. Lite mer, 8 timmar ungefär flygresa hit. Ja. Med 5 timmars mellanlandning också. Så de hade tyckt det var lite jobbigt. Så vi testade först själva och sen så får de hänga med nästa gång helt enkelt. För det lär ju bli fler gånger som sagt. Oh, ja. Men ja, jag hoppas ni gillar den här vloggen och vi kommer väl fortsätta vlogga varje dag när vi är här. Så att om ni inte vill missa det så får ni jättegärna prenumerera på kanalen, kommentera vad ni tycker och lämna en like. Som sagt, förra videon har ju fortfarande inte nått 15 000 likes som tur är. Men det börjar närma sig, jag tror det är uppe i 7-8 000 likes redan. Så att, och det är bara på ett dygn. Så jag kollar här nu. 8 321 likes på ett dygn. Och jag har ju lovat att om den videon får 15 000 likes så ska Jocke få snagga mig. Så vi får väl se hur det går med det. Så ja, vi hörs och ses i nästa video. Tack för att ni tittade, ha det så bra. Peace!